I was at the wrong place at the right time. Cause suddenly there you were with those bright blue eyes. We were conversing under the night sky. Mina vänner, det är torsdag den 13 maj. Klockan är typ 2 på eftermiddagen, så att det har minst sagt varit en lugn start. Vi är ju lediga idag, så att vi har hanterat den här dagen som två lågtryck, tror jag. Trots att det är, säger man högtryck när det är extremt varmt. Det är typ 22 grader ute, strålande sol, det är klarblå himmel. Och jag tror vi låg kvar i sängen till typ 11 idag. Ja, det är sant. Vi båda kände att nej, det blir en lugn dag. Inga måsten, inga krav, och sen bara verkligen ta det lugnt. Vi har haft extremt vi har haft en extremt hetsig, intensiv vecka senaste veckan. Och kände att när vi är lediga, nej men då sover vi tills vi vaknar. Det här är första gången på, jag vet nog inte hur många månader, där jag inte ställde ett larm idag och tänkte, jag vaknar när jag vaknar. Men så kan jag ju bara erkänna att när jag tog tag i telefonen så tänkte jag så här, står det nu att klockan är 12, då börjar jag tjuta. För jag tänkte att då får jag stå lite samvete. Sån är jag, inte för att något fel göra det om man känner att man behöver det. Lyssna på kroppen och sov om så behövs. David har nu varit och tagit en liten powernap. Vi är som sagt extremt trötta idag. Och igår kväll så var vi och klippte oss. Jag fräschade till mig sen vi pratades vid senast. David skulle också klippa sig. Och när vi kommer fram till salongen så inser vi ju att David har bokat fel datum. Istället för 12 maj så har han bokat 16 juni och trodde att det var igår. Så att... som sagt, snurrig vecka, mycket som har hänt och vi skyller på att det är bidragande orsaken till att det snurrades till lite, kan man säga. Vi har i alla fall äntligen efter 2,5 månad fått hem våran grill, så den ska vi sätta ihop idag. Och jag har nu förberett, vad heter det, köksbordet här med en liten, jag har tagit en sån här, vad heter det, papperskasse från mataffären. Som jag har lagt ut över bordet bara för att försöka liksom samla typ all jord och sånt. För det är nämligen så här. Som sagt, jag har ju lovat att inte bli en plant lady. Crazy plant lady. Men nu har jag blivit en crazy plant lady ändå. Här är en uppdatering på basilikan som jag sa hade skitit sig fullständigt. Men den alltså har återhämtat sig jättemycket. Och sen idag. Alltså jag fick fullständig panik idag efter vi hade käkat våran skånsfrukost. Och tittade på min, för vi har ju en sån här blomlåda som har stått här i fönstret. Och så tittade jag och bara, varför är tomaterna helt slokade? Alltså du vet, de bara, hej då. Och jag fick panik, då inser jag att igår var det ju så sjukt varmt hela dagen. Och det har ju varit så perfekt med de fönstren som är här, för att det är ju sol där största delen av dagen. Men igår var det ju stekvarmt, så de här blev ju typ grillerade. Alltså de var snustorra. Så den här tomatväxten som ändå har 1, 2, 3, 4, 5, 6 skälkar, eller vad det nu heter, stänger, var ju liksom, de bara hängde så här, de har verkligen dött och var helt alltså typ gråaktiga i bladen. Så jag ställde dem i sinken eller vasken eller vad heter det, och spolade dem i vatten försiktigt såklart, så att de liksom blev genomdränkta, för det är ju sån kruka med hål i botten, så att det verkligen bara så flödade vatten. Jag vet inte alls om det var rätt sak, men jag fick panik. Så att, men de återhämtade sig. Det här är alltså bara för en timme sedan så var de helt slokade, och nu är de ändå någorlunda peppiga. Och så även den här har verkligen börjat, och nej, den här suger fast i blom. Den här tomaten har verkligen börjat sloka så här, så den ska jag plantera om nu. Det är dags, annars så kommer det skita sig. Sen har vi en till tomat som ser ut så här. Och sen några chiliväxter. Så jag tänker att jag ska försöka plantera om några i de här krukorna. Sen vet jag inte om det är tillräckligt mycket med jord för att plantera i den stora där borta. Den kommer typ sälja 40 liter jord själv. Så att jag vet inte riktigt hur jag ska prioritera här. Men jag tänker att den här borde väl räcka för... alltså, jag har två sådana här. Borde ju räcka för typ en eller två tomatstänger. Och vad är den? Gud vad det luktar. Basilika om händerna så fort man har vidrört bladerna. Så där är vi idag. Vi ska fixa lite hemma. Tanken är kanske lägga sig lite en stund ute på takterrassen och bara njuta av solen. Men jag har en känsla av att det är stekvarmt. Och jag är en sån här kluven person. Jag älskar ju sommaren och värmen. Men vissa dagar är jag bara inte alls in the mode av att ligga och bara pressa och steka och bli stekt. Jag får nästan panikaktig känsla. Då kan jag hellre vara så här, ha dörrarna öppna och bara vara så här, okej, det är skönt om det kommer en liten bris. Jag känner att det är varmt. Så jag har lite såna, vad heter det, kluvna dagar. Vissa dagar vill jag bara pressa. Men kom ihåg mina vänner, glöm inte bort solskyddsfaktor. Alltså, det är så sjukt viktigt. Och framförallt, gör inte misstaget som jag gjorde i massvis mår. Jag tror att solskyddet för kroppen även funkar för ansiktet. Och sen frågade mig själv varje gång varför jag blev liksom helt, fick blämmor eller så här små, vad säger man, plitor säger vissa. Men typ som små prickar som var som finnar, fast det var inte finnar. Utan
Då fick jag veta att det är ju för att alltså solskyddsfaktorn som är för kroppen är ju för fet för ansiktet. Så att därför måste man ju ha en liksom ansikts-SPF och en kropps-SPF. Kom ihåg det, mina vänner. Viktigt. Och framförallt, smörj in er om ni ligger ute i solen. Ligg inte och pressa. Var rädda om er hud. Det var väl det jag ville ha sagt. Nu tänker jag att vi kör igång och börjar plantera. Jag har tagit fram lite lekakulor, jag har tagit fram lite jord. Jag tror inte att jag behöver så jord när man planterar om. Men vad är skillnaden? Jord som jord, tänker jag. Behöver jag lite såjord får jag väl mixa upp den med min, vad det nu heter, vanliga blomjord. Så ska vi se till att ska få lite liv i lägenheten här. Få till lite tomater. Fan vad kul ändå om man kunde få lite tomater det här året. Undrar om det kommer gå, om jag kommer lyckas. Jag håller på att grillera ihjäl mina plantor senast idag. Så att håll tummarna för lilla mig. Nu vet jag inte alls och jag har känslan av att jag kanske får kommentarer på att jag har gjort helt fel. Men så får det vara, det första, vad heter det, första så-omgången. Första gången vi sår egna. Och blir det skit så blir det skit. Nu har i alla fall satt en tomatplanta i den och försökt få ner skälken en bit ner. För det fick jag tips från en riktig planterska som jag är bekant med. Som vet att man ska trycka ner skälken för då kommer tydligen rötterna ut därifrån. Så att den blir stadigare för annars så kommer de bli så att de bryts av. Sen måste vi köpa i framtiden blompinnar förmodligen. För att den ska kunna, så man kan, vad heter det, typ fast, höll jag på att säga, knyta fast. Så jag satt en till tomat i den i krukan. Och sen satt jag, nu kommer säkert någon bli galen. För jag hörde att man bara skulle sätta egentligen en tomatplanta i den här stora. Men nu har jag satt 4, potentiellt 6 stycken. Det kanske blir rena halligall, men då får vi väl ta bort den, antar jag, man kan göra. Hur som helst, man lär sig av att man testar. Nu ska jag också plantera om. De här små chilisarna, de mår lite sådär. Om man kollar typ ner i skälken där så är det, ser den ut att må lite konstigt. Men jag ska plantera om dem i varsin så att de får varsin sån här kruka. Så borde det, jag vet inte hur stor en chiliplanta blir ens. Alltså om den blir jättestor eller om den, ja. Vi får se, det här är första året och kanske sista som vi planterar beroende på hur det här går. Jag stod liksom här och övervägde när jag tittade ner i den här krukan och bara den dagen vi ska tömma jorden i den här krukan. Så att det blir ett projekt när säsongen är över. Men nu ska vi njuta av att förhoppningsvis kunna äta våra egenodlade tomater. Fan, jag kommer att vara så jävla stolt. Första dagen man kan plocka den och bara... Så nu plantera om. By the way, ge mig jättegärna tips nedan vad man gör med basilika. David tänkte att man skulle plantera om dem också. Men jag tänker när man köper dem står de ju typ en sån här kruka. Men alltså färdig. Men de är redo att typ skördas nu i så fall. Ja, de här kan du ju ta av bladerna. Men jag tänker att det är växa mer. Jag vet inte. Vad gör man med basilika? Jaha. Vad gör man med basilika? Tipsa oss jättegärna. Så här blev det för chiliplantorna. Jag hoppas de ser typ mindre ut i vidvinkeln här än vad de är i verkligheten, alltså själva krukan. Hoppas att det är nog. Någon som har vana av att plantera chili ska jättegärna lämna en kommentar om jag kommer behöva köpa större krukor och plantera om dem eller om det faktiskt kan ta sig i de här relativt små. Jag tänker typ sen om de blir högre att man kan stötta upp dem med blompinne såklart och så här sätta fast liksom själva skälken så att den inte slokar. Men nu har de stått ganska trångt och därför de typ lutar lite. Men så här blev det. Och sen ska jag ställa basilikan med det här också. Så blommorna är planterade, utplacerade vid fönstren förutom de här stora krukarna som ligger där borta på, ligger, står bort på golvet. Om någon är nyfiken på hur det ser ut när man bygger ihop en Weber-grill, alltså en gasolgrill, så ser det ut så här. Om ni inte hörde vad han sa så sa han fruktansvärt. Här är alltså själva där man fäller ihop, alltså själva grillen. Stativet håller David på med där. Sen ser det ut som ett bombnedslag här med ganska mycket olika grejer. Vet ni hur lång tid det ska ta enligt, de har alltså en online-guide där man kan titta i telefonen steg för steg vad det är man ska göra. De räknar att det ska ta 1 timme och en kvart. Och kanske 2 timmar och 25 minuter om. Upp någonstans. Så att kommande
kanske 2-3 timmarna. Linda, Marie, Emil var ju här igår och lämnade lite giftiga blommor som, eller blommor som är giftiga för deras katt Sesse, och de fick alltså vi, så att de kom och knacka på. Då har de startat och sorterat ut de blommorna som tydligen är farliga i ett blombud hon har fått, som kan ha ihjäl deras katt. Så att då berättade de för oss i alla fall, och det skulle komma fram till, att det tog dem typ 3 eller 4 timmar att sätta ihop sin grill när de fick hem den för typ 2 år sedan. Så att de ska lycka till. Eller David. Kör nu, David. Tack. Du är så duktig. En korv, vet du, vilken man är när skapliga. Wow. Det börjar sakta men säkert att ta sig. Vi har nu försökt organisera upp kaoset lite i den lådan. David håller på här för fullt och satt ihop. Nu har vi kommit så här långt. Eller David har sagt kommit så här långt. Satt ihop sidorna och fått i själva den här innerdelen. För sen är det där taklocket, eller vad säger man, locket som ska vara här uppe på. Men sakta men säkert, eller det har ändå gått bättre än vad du har trott, va? Ja, gud, jag har mycket gjort det. Förutom det där. Men jag vet inte riktigt hur jag lyckades här, ni. Den där tog sig ju bra. Mår lite halvkrast. Den här vissnade ihop fullständigt. Jag vet inte riktigt, kolla liksom. Hon bara, hoho. Var det så här de mådde i morse? Och jag vet inte ifall det är att jag hade utsatt dem för ett litet smärre trauma, de här små tomatplantorna, innan, och sen rev upp deras rötter. Jag försökte ju få med så mycket rötter som möjligt. Och sen sätta ner dem här och vattna på ganska rikligt. Men jag vet inte riktigt ifall jag kommer att behöva ta bort den här. Vi får ge den någon dag och se om den repar sig, men just nu ser det väldigt hängigt ut. Usch då. Och många timmar senare så är David klar med grillen, men det gick så sjukt bra, nog för att det tar tid. Men jag har tvättat, jag har planterat de blommor, jag har vikt in tvätt, jag har liksom växlat tvättmaskin till torktumlare, etc. Ni vet, håll på med sånt hemma fix nu. Medan David har suttit och skruvat med grillen, han tycker att det är lite terapeutiskt och lite avkopplande. Medan jag blir vansinnig, så att jag har liksom inget tålamod. Så tack och lov att David tycker att det här är kul. Jag tänkte bara, det här är egentligen inte en del av ett samarbete här på YouTube, utan det är ett samarbete jag gör på Instagram. Men jag tänker, det ska upp på söndag. Den här vloggen kommer förmodligen komma upp innan söndag. Och då tänker jag att jag ger dig som följer mig här på YouTube lite förtur. För att du som tittar på YouTube får lite exklusivitet, lite VIP, lite... sådär, ni vet. I reklamsamarbete med Xlash, och jag är ju så sjukt glad över att få samarbeta med Xlash. Det är så sjukt kul, jag älskar ju deras produkter. Och på den senaste tiden har jag fått så mycket komplimanger för mina fransar. Kolla hur långa de har blivit. Det är helt galet hur långa och fylliga och tjocka mina fransar har blivit. Nej, men alltså jag älskar det. Sen gör jag ju lashlift, nu var det lite mer än 2 veckor sedan jag gjorde det. Så att det har ju liksom lagt sig en del, men alltså fransarna är så starka och fina. Och allt detta är tack vare Xlash Frans serum som ser ut så här. Det här är den som heter Pro. Så det du gör är att du tar ut den här lilla applikatorn på kvällen innan du går och lägger i. Och så lägger du den som en eyeliner längs fransraden här uppe alltså. Längst med. Lägger du ett jämnt lager. Låter det liksom bara sjunka in. Och sen så ger det extra näring och boost till dina fransar. Och alltså, mina fransar har blivit så sjukt långa av det här, så att jag älskar. Och sen mina älskade eye patches. Jag kan inte prata nog om de här. Dagar när jag vaknar upp, svullen runt ögonen, känner mig som skit och bara så här, kan ha sovit dåligt eller sovit bra men ändå är svullen och bara känner så här, nej, jag måste kyla ner. Då går jag till kylskåpet, plockar ut den här lilla burken, lägger på mina sådana genomskinliga eye patches under ögonen. Det är sån skön känsla och det känns lite som ett lyxigt hemmaspa. Mitt i veckan, när du vill, hur du vill, kvällen, morgonen, när du vill. Jag tar dem oftast på morgonen. Så att jag kan starkt rekommendera de här eye patchesarna och testa fransserumet. Så med koden Jakob får du just nu 20% rabatt på xlash.se, och jag lägger såklart en länk här nedan direkt till fransserumet och till eye patchesarna, så att du kommer direkt till produkterna ifall det är så att du bara, jag vill testa. Pass på ifall du länge har gått och funderat på att testa de här. Jag säger, det här är mina absoluta favoriter. Jag älskar de här, och för dig som verkligen, verkligen, verkligen vill ha ett fransserum som ger resultat. Xlash is the one to go to. Nu ska jag slänga på mig en jeansjacka. Och tanken är också att vi ska hinna ta oss till plantagen innan de stänger idag. För att köpa en gasoltub till grillen. För det är alltså en gasolgrill, i och med att vi bor i lägenhet så får man inte ha kolgrill. Så då ska jag hämta en, eller ska jag hämta, ska jag gå och köpa en gasoltub. Och så kanske vi ska passa på att titta på, bara titta. Nej, kanske eventuellt köpa om vi hittar en växt som är i bra kvalitet. Som vi kan ha i den här gråa krukan bakom soffan. Vi tänker oss liksom någon form av större träd här. Vi har precis kommit fram på plantagen och nu ska vi ju som sagt kolla efter. Vi behöver gasoltub. Gasoltub. Ja, gasol. Gasol behöver vi. Och det kommer väl i en tub, I assume. Och så behöver vi, eller behöver, men vi ska titta på en sån här stor växt som vi har pratat om nu. Vi har ju inte riktigt kunnat, jag berättade det nu innan vi åkte hemifrån. Att vi vill ha någonting större bakom soffan, alltså typ något trädliknande. Men vi vet inte riktigt vad vi
Det ska gärna vara någonting som tål lite sol, men det är inte heller, de står heller inte raka vägen i solen hemma hos oss bakom soffan där. Så att det måste vara någon som liksom klarar lite möjliga levnadsförhållanden och eventuellt ett par som glömmer att vattna. Det måste vara en tålig jävel. Tålig liten tjak. Oetlig. Vet inte riktigt. Jag kommer inte ihåg. Men här har vi i alla fall kommit till någon form av trädavdelning med lite större växter. Och vi behöver ju någonting som kommer upp, gärna någonting som kanske är typ 1,20 plus i höjd. Så när den står i krukan så liksom kommer den upp lite. Jag tror att du förstår exakt vad det är jag söker. Nu har ni inte gasolen. Är den på tub? Ja. Ja, gasoltub. Jag tror att det var de här vi pratade om. Vit papegojblomma, men de här är bara en 80 cm. Vi kollade på den som var typ 1,50 tror jag. Men det är ju typ den här typen av vibe vi tänker på växten. Klockan är nu 7:30 och det blev som sagt ingen växt som ni kan se. Vi var både på plantagen och på blomsterlandet. Och plantagens, den blomman som vi har kollat på som är 1,50 hög, var slutsåld. Så att vi får nog vänta på den. Och på blomsterlandet var typ allting ruttet och dött. Uppdatering. Tomaterna börjar se någorlunda okej ut, tror jag, sakta men säkert. Men jag tänkte visa er det finaste. Här har ni grillen. Davids lilla skapelse. Och vi håller faktiskt just nu på och premiärgrillar. David grillar fläskytterfilé med massa krydder och vad heter det, majonnäs höll jag på att säga. Vad heter alltså, det? Nej, men vad heter det? Det man har på. Marinad. Marinad. Med marinad. Med basilika som vi själva har odlat. Hur stolt är över det? Och solen håller på att gå ner. Men han har ju dessutom, min karl vet du, gjort lite sallad, egengjord tzatziki. Och hemmagjorda klyftpotatis. Nej men alltså det här kommer ju bli så förbannat gott. Jag smäller av. Och plötsligt blev klockan 10. Det är dags att gå och lägga sig. Eller rättare sagt, vi ska lägga oss och titta på en film. Och sen är det dags att sova. Glöm inte, och jag kan nog inte säga det nog många gånger, att trycka på gilla-knappen om du gillar mina videos. Det betyder så extremt mycket. Det gör så extremt mycket för mig och min kanal. Så glöm inte trycka på gilla-knappen. Glöm inte kommentera. Och framförallt prenumerera på kanalen. Och glöm inte att trycka på den här lilla ringklockan också, så att du får en notis nästa gång jag laddar upp en video. För att algoritmen har ju ändrats på YouTube. Och jag förstår att det är många utav er som tittar på min kanal eller som följer min kanal som skickar DMs till mig och frågar mig: varför lägger du inte upp några videos? Och så kan jag liksom ha lagt upp både 2, 3 och 4 videos. Och ni är flera som har sagt: men va? Jag har missat alla dem. För att YouTube inte längre skickar ut en notis till dig som prenumererar. Så du måste klicka på den här lilla ringklockan som är bredvid prenumerera-knappen så att du får en notis när jag laddar upp en ny video. Om det är så att du vill veta när jag laddar upp en ny video. Men tack så jättemycket för att du har hängt med mig idag. Det betyder så extremt mycket. Så tills vi ses nästa gång, kom ihåg att du är fantastisk precis så som du är. Take care. Bye!